Provar oyendo, så har vi P. Och elever ser inte P där. Men kom ihåg att ett x har man ett som konstant koefficient. Så det är 1. Sen q är ju negativ. Då har vi x är lika med en halv. Alltså negativ där. Det är negativ till och med. Plus minus roten ur. Vi har en halv upphöjt till 2. Subtraherar med negativ 12. Då har vi negativ en halv plus minus roten ur en fjärdedel plus 12. Så om vi förlänger den här med 4, då har vi negativ en halv plus minus roten ur 24, eller 48 plus 1 är 49 fjärdedelar. Okej, så en halv plus minus roten ur 49 är 7, roten ur 4 är 2. Det är vårt x. Så x sub 1 är lika med negativ en halv, så tar jag med 7 halv. Så har vi negativ 8 halv. Då har vi negativ 4. X sub 2. Har vi negativ en halv plus 7 halv. Då har vi 6 halv. Så har vi 3. Nu är den B. Där. Så har vi P är lika med negativ 11. Q är lika med 10. Så har vi X är lika med negativ. Sen negativ 11 halv. Plus minus roten ur. Negativ 11 halv parentes i kvadrat. Subtraher med 10. Så har vi positiv 11 halv nu då. Därför att vi har negativ och negativ. Plus minus roten ur. 11 upphöjt till 2 är 121 fjärdedelar minus 10. Om vi förlänger den här med 4 så har vi 11 halv plus minus roten ur. Har vi 121 minus 40 genom 4. 121 genom 40 är, vad blir det? 121 minus 40, 81 är det. Så har vi 11 halv plus minus roten ur 81 genom 4. Så vårt x nu är 11 halv plus minus roten ur 81 är 9 och sen 4 är. Så x sub 1 är lika med 11 halv minus 9 halv som ger oss 2 halv eller 1. X sub 2 är 11 genom 2 plus 9 genom 2. Då har vi 20 andra delar och då har vi 10.